på onsdagen ägde 2018 års upplaga av det traditionella Ulveloppet rum för elever och skolpersonal vid Ulvegymnasiet i Köping. Efter sedvanlig uppvärmning av Pernilla Einan från Kultur och fritid gav sig fältet vid 9-tiden iväg på den cirka 9 km långa sträckan runt Köping. Det var nummer 84, Yaman, som tog ledningen och så ganska omgående skaffade sig en lucka till det övriga fältet. Närmast bakom jagade nummer 149, läraren Per Ödman. Och det såg länge ut som dessa båda herrar skulle fightas om segern. Men det blev en dramatisk upplösning av loppet och Yamans gamla korsbandsskada gjorde sig påmind, vilket dessvärre ledde till att han tvingades bryta. Jag har en gammal skada i knä som är... Jag har varit i sedan augusti förra året. Sen bara till 6 km när jag ledde till 6 km så bara ramlade jag. Kunde inte ens gå. Så halkade lite, sen fick jag skjuts. Var det Per som jagade på dig för hårt? Vad sa du? Var det Per som jagade på dig för hårt? Nej, han var en bra kämpare. Nej, han var jätteduktig. Det var lite tufft också. Man bara sprang i början, man var taggad och sen till slut så orkade man inte. Man ville bara stanna och vara i mål. Men så är det. Bra kämpat ändå. Tack så mycket. Ja, det blev istället läraren Per Ödman som gav eleverna en lektion i löpning. Ja, det var dags, tänkte jag. Jag brukar göra det under hela åren, så det blev nu med idag. Berätta om loppet. Jag försökte väl ta det ganska lugnt i början ändå. Jag märkte att de andra drog iväg där tidigt. Men jag försökte disponera loppet väl och höll ett jämnt tempo genom hela racet. Så det kändes bra hela vägen. Var det målet att spöa eleverna? Jo, men det var det väl. Jag hade väl inga större förhoppningar sådär, slå några lärare. Men eleverna ville jag slå, så att det kändes bra idag. Grattis! Tack. Och Per Ödmans tid stannade på 33,45 minuter. Av de manliga eleverna noterade Zachary Hashi bästa tiden på 35.05. Bland tjejerna var det suveräna Zoe Maldonado med nummer 61 som redan i starten visade att de var att räkna med. Det kändes lite spänt, men sen så gick det bra när man kom igång, så nu är jag glad. Så. Vad är din största utmaning tycker du efter den här slängan? Jag vet inte, jag ville klara 50 minuter, så det var mitt mål. Och det gjorde hon med besked. Så i sluttid noterades till 48,24 minuter. Stort grattis! Tack så mycket!